Alltså det går en sak snarare här. Men jag... Om den hade varit lite... Det här var det enkla. Jag kommer gråta snart. Alltså, fan. Är det här äkta Mover Rage? Ja, snart. Men vad fan, vad gör du? Jag tänker backa hela matchen. Nej! Au, alltså. Oh my god. Oh! Jag ska se ut dig. Visste ni att en av tre personer är gay? Jag är inte gay i alla fall. Så där fick jag mig på videon, det var det bästa. Alltså, vad fan? Så det betyder att du är gay? Nej. Jag sa en av tre personer är gay och jag är inte gay i alla fall. Då är någon av oss måste vara gay för det är tre personer. Love eller Alfred är gay då? Nej, vadå gay? Nej. Det är Alfred. Nej, nej, det är du. Det är ditt. Nej, jag sa att det är Naul. Alltså, vad fan? Jag rakear på riktigt, alltså. Alltså, det är rätt. Alltså, vad fan? Vad är det här för skit? Man kan inte klara det. Nej, inte jag heller. Du har inte ens kommit, du har inte ens kommit förbi den här trampor den här gången, va? Vilka trampor? T-R-A-P-P-O-R. Trappor. Vilka trappor? De här som vi åker på just nu. Din silhuett. Jo, de är jag kommit förbi. Åh! Alltså, de är jag ju på, eller jag har åkt förbi dem nu. Ja, men du, när du åker förbi den där andra saken nu, som där vi nu, då vet du fan, jag vet inte fan var man ska då, alltså. Jag vet. Nej, du vet inte, så det är ju om du ska när du ska till vänster, sen ska du bara köra rakt fram för där finns en grej. Ja, men det vet jag, men sen jag vet det. Men sen när man har åkt på den klart, då är en till sån, så då kan man inte komma någonstans. Ja, vad fan? Nej. Nej, jag vill inte. Men vad fan? Jag ska köra ner dig. Vad nej, vadå? Det var inte din bil, va? Jag kan... Nej! Jag vill ha en sån jävla... Kan vi inte gå igenom banan? Men förstör inte nu. Nej! Alltså, vad fan. Någon kan klara det så blir på en annan. Men jag kan inte klara det. Men jag kan försöka. Förloraren måste ge 10 kronor till vinnaren på imorgon. Ja, på GTA. Nej, i verkligheten. Åh, nu klarar jag förbi här igen. Ja, nu kommer ni bli jätteledsna och börja gråta. Alfred. Ja. Jag lägger på för jag ska vara en riktig dweeb och titta på anime. Alltså vad fan? Ja, jag vet. Ja, hej då. Då. Ja. Du kan komma sen. Jag är deprimerad. Vad fan ska jag nu? Fan inte vad du är. Jag är här efter den här gula saken som du åkte ut på. Men jag åker fan aldrig så, ut. Så, kom nu. Jag klarar jag aldrig. Sen åker du där och sen åker du ner där. Vad fan gör du? Men jag vet inte. Ska åka ner där? Ja, det kan du också göra. Ja! Sådär händer det varje jävla gång. Men du ska inte åka där, ska du åka ner i hålet. Vilket jävla hål. Vi ska väl fan inte där. Du ska inte hoppa där. Nej, men vad ska jag då?
Kör det container, sen stannar du där så kan jag visa. Ja! Ja! Ja, vad ska jag nu då? Du är inte ens vid containern här. Men jo, det är visst. Ja, nu. Det ska över containern till andra sidan. Ja, det har jag alltid varit. Ja, och sen så ska du åka rakt på där. Ner för hålet, så här. Ner där. Ska jag ner till hålet? Ja. Ner i hålet där. Och sen där. Och sen ska jag åka här. Vad ska jag nu? Hit? Nej! Dit ska du inte. Fan, vad jag är deprimerad. Jag ska skippa skolan imorgon för att ska skita in. Ska. Alltså, fan! Klara den här, jag där? Fan. Jag har lust att göra det, men vad fan. Jag ska skippa skolan för att jag är klar här. Katianis. Ta ledigt en dag för att klara saker på GTA. Det går inte. Jag kommer inte få någon mat. Jag kommer dampa mig. Jag skriker, jag får damp själv. Andra som har skapat det här spelet. Som heter Rockstar fucking Gaming. Ja, helvetet också. Alltså, nej men. Alltså. Alltså, nej, inte köra på. Alltså. Jag vill inte ner. Jag lovar, jag kommer gråta med det här. Snälla, åk försiktigt. Det är helt otroligt, Aspen. Va? Åk försiktigt, snälla. Inte så fort. Ja, duktig. Så försiktigt. Ja, dukt. Nej, du kör inte på mig! Hit, sorry. Du ska åka här. Och sen ska du... Oh! Nej, du kör inte på mig. Och så ska du åka... Och sen ska du sån... Oh! Fan, jag fastnat. Fuck också. Ja, men vad fan. Jag dåligt inför mig. Alltså, vad fan är det här? Alltså, varför kan jag inte bara skippa banor? Jag vill inte ens finisha den här, jag vill inte. Alltså, jag ska... Jag vill hellre typ laga mat. Jag ska döda den som har gjort den här. Ja, jag känner det så. Nej! Jag har tänkt att sönder min mus efter det här jävligt. Jag tänker äta mat innan jag fucking klarar det här. Borde finnas fusk för de som har dåligt temperament. Ja, sånt du. Och Andreas. Ja. Och stanna nu och kör försiktigt. Nej, alltså kör. Ja, duktig. Bra. Försiktigt. Står den någonstans? Inte så fort. Nu ska jag komma och köra på dig. Oh, baba. För fucking siktigt. Vart ska man? Men... Rockstar
kan få en pass i röven. Du kör inte på mig! Vad fan? Nej, skaffa slävlabbel och kolmölk. Stanna. Alltså, inte köra på fucking pinnen. Så, bra. Jag klarar! Stanna, alltså kör, fan, stanna. Alltså, kör då! Så sitta fast. Så, nu ska vi drifta med bilen. Nej! Där skulle man inte ner, nej! Vad ska man där? Vi har kört där i 35 minuter! Ja. För i helvete! Vad gör vi mot vårt liv? Alltså, vaff. Om det hade varit två lapp så hade jag fan dött. Det har jag sagt, jag också. Nej, det borde ju stått lap time. Alltså, du är en lap time. Ja. Nej, så har jag gått ut från min gubba. Alltså. Vi har slösat vårt liv 37 minuter snart. Ja, det har vi en jävla givet. På något vi inte gillar. Exakt, GTA till exempel. Ja, den banan också. Bara den här banan har vi kört sig. Parkour, AC, PS4, vad fan. Fucking försiktig. Alltså. Åka sagt försikt, vad fan i helvete. Vad ska man här? Jag tänker inte chans. Och försikt. För fucking försikt. Nej. Åk upp. Nej. Vart är du? Vänta, jag är här där vi inte vet vad vi ska. Vad fan är det? Där du inte vet vad du ska någonstans. Det där blåa. Mm. Ja, vad fan ska... Alltså jag vet inte fan... Du får ju fan inspektera det. För vad fan ska man göra? Alltså. Ja, jag chansar här. Det är min andra gång jag chansar. Ät upp min kontroll. Det är jag också snart. Du behöver inte ens salten. Utan det verkar bara att äta upp. Fan, nu har jag fastnat här. Nej, alltså. Här ska man ju i alla fall inte, för här är fastnat. Du som har gjort den här banan ska apa på sig. Och... PS4 parkour LC 1 JP19. Alltså apunge. Han borde ju fan få bestämma. Jag vill stämma mina pengar. Ja, och han sitter i fängelse. Jag har fan minst i 2 år. För att han har terroriserat barn. 38 minuter. Han har terroriserat. Vad nice att bli fel i fängelse om upptänker de det. Då får man flera miljoner. Eller den personen. Eller hen. Någon. I världen. Ja. Det kanske säkert man får typ 30 miljoner av det, så det är nice. Jag vill ha 30 miljoner. Ja, exakt. Om du sitter i fängelse i 2 år kanske. Varför vill du göra det? Varför skulle man få det om man sitter i 2 år? Ja, om de har gjort det med misstag. Ah. De har dömt någon misstag. Nu är jag här. Och om de aldrig kommer på det, så är det. Nu kör ni här. Åh, fan, vänta här. Så, nu är jag här. Nu är det du här. Är du där nere? Ja, vad fan. Åh, man. Du åker in. Oh. Vad fan ska vi göra här nere? Ja, det har jag också frågat mig nu. Nej, jag tror jag vet. Vad? Jag vet! Men vart är du? Man ska inte där. Ja, man ska inte dit. Var fan ska han då? Här. Vart då här?
kom till mig så ska jag visa. Där den, vid den här containerna. Va, vilka containerna? Vad fan, jag kommer, vänta. Ja, jag vet vad de är. Vänta. Jag kommer. Bara vänta lite. Så, nu är jag snart där. Nej, jag missade. Okej, vi, jag startar om. Vänta, kom. Helvete. Jag, jag vet. Cheeseballs alltså. Fy fan, alltså. Vi har kört fel hela tiden. De har trollat oss. Nej, de är fan tunga. De har förstört vårt liv i 40 minuter. Ja. Nej. Och vi ska äntligen klara det. Jag har slösat fan en timme snart på det här. Jag blir lack. Så äcklig på att Lux kan se fuck it. Ja, de trollar också oss också. Som jag sa att vi har kommit till fel ställe. Har du inte kört den här banan om? Nej. Inte kör jag på mig. Alltså, men är du dum och huvud? Åh, get your ass karma att jag luxar sig till din apunge. Men så fan blir så. Nej, in bra duktig apa. Kör då! Försiktigt. Försiktigt. Så ja, duktig. Klarar du? Nej, jag måste bara kolla. Vad fan ska jag? Så, stanna försiktigt så. Fucking hell, alltså. Nu är vi i container, jag väntar på dig här. Ja, vänta. Jag väntar på mig, du bara, jag väntar på dig, vänta! Nej, vänta på dig, jag har ingen volt nu, jävla biljävel! Nej! Fan! Vi har försökt på fel sak hela jävla tiden. Det är det som stör mig mest. Att vi är dumma i huvudet. Att vi har noll IQ. Så, fejla inte nu. Nu blir jag arg. Riktigt. Så. Nu då. Över till andra sidan här. Usch. Om du ja, så blir jag arg. Den här. Du ska över på den här. Nej. Jo. Ska man... Vad fan. Ska man... Nej, alltså vad... Oh my god. Nej! Den är ju åsvår! Kolla! Fan, man kom inte ens upp här. Ta det lugnt, Lo. Alltså, vad fan? Nej! Nu måste vi börja om från början. Jag vet, det finns ingen jävla checkpoint innan. Alltså, dog du? Ja, det gjorde jag. Nej, det gjorde jag inte. Jag överlevde. Alltså, jag skriker och överlever. Det är så jag jobbar. Kör då! Nej, men din lilla apa! Fuck you, alltså jag ska... Ner! Du ska hoppa ner! Jag har redan åkt ner. Ska se arg på dig. Bort! Alltså, nej! Nej!
jag tänkte att du sitter med på dig. Nej. Kör försiktigt, sa jag. Jag är en dice-nörd, alltså fan! Du kan inte gå och bajsa nu! Vem fan gjorde den här banan? Den ska fan mördas! Nej, den ska in i fängelse fan i en dag. I en dag? Ja, bara känna på hur det känns. Så, nu är jag här igen. Och det roliga är att jag kan spela ihop, jag kan spela in din rage, så det gör mig glad. Kan jag lägga ut den? Vad fan gjorde du? Vad fan gör du? Vad gör du? What the fuck? Varför kom den? Va? Du sprängdes typ eller? Hände det så för dig också? Ja. Vad frågar vad jag gjorde? Hola, ¿qué tal? My name is fucking Iggy Lick Cook. Alltså... snälla, åk försikt nu. Åk för... Nej. Det står wrong way, men det är fan rätt way. Alltså... Kan inte du bara klara den här? Fy fan. Snälla. Men åh, hoppas jag kom... Klara. Kör för fan. Skikt it nu. Inte fort. Nej. För skiktet. Då ja, bra, duktig. Och försiktigt. Bra, duktig. Nej, och så kämpa. Nej. Kämpa. Duktig. Så jag åker över här. Bra, duktig. Jag ska åka över den här skiten. Ja! Ja! Yes! Han var lycklig jag är. Var lycklig jag är! Yes! Ja! Var lycklig jag var. Nej! Äntligen, men va? Du! Gasa på fucking kör. Nej! Jag ska fan mörsa det. Men din lilla kråka! Jag kommer över fantasin. Men vadå? Ska man... Get out of... Oh no! Ja, vi har suttit här i fucking 49 minuter. Vad tycks? Ja, det är trevligt. Bam, vad roligt alltså. Fan vad kul att sitta här 49 minuter på en äcklig jävla bana. Du blir bajsa på mig. Gå på toa då. Nej. Hur kan man vara så här störda som vi är? Och stå på en jävla spel! En jävla bana! Stå här på en spel! När man bara vill sluta med vad? Stå på en jävla spel!
så, kom igen. Rockstar kan dra! Nej! Va? Du kommer inte smasha mig nu. Man skulle hoppa där. Nej, alltså. Min hand är svettig. Ja. Alltså jag orkar inte. Alltså jag orkar inte säga någonting. Nej, det är därför jag säger. Men du! Nej! Men fuck, rätt åt det. Nej! Det var fan rätt åt dig. Så, 51 minuter, vad kul. 51, okej, okay, jag trodde du sa 40. Jag bara, har du gått minskat? Alltså, vad fan, alltså, vart fasen är nästa checkpoint ens? Och hur många äckliga checkpoints är kvar ens? Nej, alltså. Slaskhål med traskmask. Ja, vad kul! Vet du vad vi många checkpoints vi har tagit? 2. 5 av 12! 5? Av 12. Ska fan lägga in pengar på banken. Så, kör för fan. Alltså, du vet att du ska hoppa där. Jag vet, det är därför jag backar. Alltså, jag var så inte, alltså. Nej, alltså. Jag trodde jag klarade den, för det kom någon jävla, som en boom-sak. Jag hatar den här videon. Va? Jag hatar den här videon. Vad roligt att spendera en timme med dig då. Med den här bilen, ja. Jävla spel! Oj. Vad skrattar du åt? Jag vet inte. Hur fan kan du få dig ut till dig ut ett skratt? Ut till dig ut ett skratt. Så? Alltså jag heter... Skratta! Jag vet inte. Men en sak vet jag. Att du är konstig. Ja. Så, nu tar vi skomsklockor. Så, slinga på... Så, nu kanske vi kan klara den i alla fall. Hoppas jag. Det är klockarnas fel. Nej! Jag har tagit 6 av 12, va? Om jag... Du har tagit 5 av 12. Ja. Så hälften kvar, chef. Kick, pussle, fylla, hafflösa, nässle. Har du första checkpointen tog skit lång tid. Tänk vad det kommer ta nu då. Av resten kvar om. Nej! Det var sista jäveln! Men jag kommer inte att se över det här. Men jag bryr mig väl inte om det. Alltså kan inte du vara klar då? När ska vi äta? Jag vill dra härifrån. Och det kan inte jag göra något på. När ska vi äta? Fråga när vi ska... Kan jag få... Nej, alltså. Kan jag skriva ball i chatten?
ballerina. Kex är fucking gott. Ja, det var ju det jag menade. Det är gott. Vad skrev du? Fuck eller vad skrev du? Ja. Så jag försiktigt. Men jag är försiktigt, nej. Kör försiktigt då. Ja. Du har knöke. Ah! Loving CFR, det ska jag. Cold stop. Nej! Nej! Det var typ en meter kvar så hade jag klarat. Nej, jag orkar inte mer. Kom igen! Är det så långt? När ska vi äta? Alltså det här videon kommer fan bli en timme för fan. Alltså jag det här är det värsta jag spenderat på. Den här videon jag har spelat in är typ en timme nu. Alltså fan, alltså helvete. Har du spelat in? Ja, jag har spelat in allt. Fan. Jag ska lägga ut på YouTube, det kommer vara en timme rage race. Ja, ni har rage här. Ja, jag. Det var inte bara Andreas som gör. Det kommer bli en nya populära. Du har spelat in, ni har rage. Det kommer bli en nya populära rage på min kanal. Så du kommer bara lägga ut på när jag rage säkert. Nej, Lofa också. Och någon annan har fått vara med. Att tvökis vin su och den nästan arvin vilken fuck och den att disciplin clean maskin avrundelsen tree andra det var sån här ett gupp som gjorde när jag gasade fullt. Fan, hoppar jag ur hela jäveln. Så man den gaffeln med stor en så är möst i hela skiten. Möst i sommerskinnen på banan. Stopp. På banan. Stopp. Stopp this freaking game. Stopp. Sommerskinnen på bara sommerskinnen på banan. Alltså, så. Sen, för fucking shit så kanske jag kan komma till tjejen. Apada. Har du inte ens kommit till mig än? Jag håller på. Den här kommer på många views på visningar. Kommer få 1 miljon views på den här. Jag rage i fan. Alltså det här går inte. Andreas borde köra det här. Ja, det får jag. Alltså han har bäst temperament. Ja, men han gjorde sig till den här rage. Det var inte riktig rage. Nej, men det här är riktig rage alltså. Men det var inte bara fake rage. Nej, inte förra gången. Just det, jag har bara gjort det en gång. Ja, inte den andra gången sen när rage skitade på oss. Jag bara, fuck jo. Men det var inte fake när han avinstallerade. Nej, det var inte. Nej, men det var en avinstallera. Det är inte fake då. Avinstallera för att fake. Ska vi spela något annat, kanske? Ja, jag vill bara klara den här bullen. Vi kommer inte klara den. Alltså du kommer klara, jag kommer inte klara. Jag ska klara det. 59 fucking minuter, snart 60 minuter. Fan, jag har tills jag spelat in i fucking 70, 80 minuter. Jag har nästan spelat in i 80 fucking minuter. Och jag ska fan lägga ut den här skiten på YouTube. Jag ska inte missa en öppna. Klipp inget. Nej, det ska jag inte. Jag ska inte klippa. Vad fan händer? Vad gör jag? Kan jag få köra? Vad fan? Kan jag få köra? Jag ska inte klippa ett skit. Alltså från vi börjar tills vi slutar.
Jag ska bara klippa bort när jag tar bort OBS-programmet, så fan skit. Alltså. Och kanske lite när jag tittar på en tight när jag skämtar. Alltså fan, det är gott då. Har du gett upp eller? Oh! Fick du checkpointen? Jag hoppas det. Yes. Fick du den? Ja! Ja! Bra! Nu är det bara... Nej, kan vi sluta spela? Jag får panik. Nu är det bara 7 eller 8 tjejer. Nu är det bara 7... Nu är det bara 6 eller 5 checkpoints kvar liksom. Det är till 4 kvar. För dig. Nu är det till 500. Nu kan vi sluta spela, snälla. Nej, vi kan sluta spela när du har gått i mål. Och jag hoppas att du gör det jävligt snart. För jag orkar inte köra det här. Så, glöm dollyn. Nej, nej, alltså. Jag vet fan inte vad man ska göra här ens. Alltså. Snälla, kom i mål bara, snälla. Jag ber dig, jag vill inte. Jag vill verkligen inte köra det här. Snälla, kom i mål. Alltså, det här är deprimerande jag har spelat. Jag vet, snälla kom i mål, så jag ber dig bara, snälla. Jag ber mig själv! Alltså jag ragear på riktigt alltså. Så, alltså kör. Normalt. Kör normalt för fan i helvetet. Alltså nu ska jag bara köra in i den fucking skillnaden så att jag försöker. Kan jag för... Ja. Alltså jag fan, jag tänkte bara avvisa på ägget jag som... Nej men... Ja, oh, visst är det den jävla playlisten, jag kan fan ta. Det har jag fallit bra namn. Playlisten får jag väl ta bort. Den ja, playlisten ska jag fan ta bort. Man kan inte komma vidare. I alla fall den här saken. Vad sa du? Man kan inte komma vidare. Jag skulle vilja ha den här skiten. Den här äckliga. Alltså, det finns ingen skit. För om man är blind så märker man inte om man gör fel. Alltså jag, alltså det här... Youtube, jag blir med fan inte berättad på Youtube, din jävla som... Patina. Jo, det gör jag. Jag ska heta en fucking teammässig rage quit. Ja just det, vi ska ju fan göra fänget. En timme 63 rage. Minuter, vi har fan gått över en timme, vi tummar ihop det. Jag vet. Vad gör vi med vårt liv? Nej, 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 inte åka ut, inte åka ut. Inte åka ut. Jag ska stanna på barn, jävla. Alltså jag kan inte klara de där hoppen. Du vet, det där blåa hoppet så ska man hoppa till det gröna hoppet så ska man hoppa till det blåa hoppet. Det klarar jag av. Men sen när man ska hoppa till det röda hoppet, det klarar jag inte av. Nej, nej, det går inte, det går inte. Nej, jag fattar alltså, jag att det inte hatar går. Den här bilen. Jag ska aldrig köpa en miljon. Hur fan kan den kosta en miljon? Alltså, jag ska aldrig slösa pengar på den. Man borde få betalt för att köpa den. Snälla. Ja, alltså man måste få betalt, alltså det här är, alltså man borde få betalt för att köra den här banan per timme. Ja, det sa jag ju, eller nej, du sa för att köpa bilen. Ditt magfläsk. Ja, man får bilen. Exakt. Okay. 64 minuter och 40 sekunder. Och en till checkpoint! Alltså, ja, fick du checkpoints nu? Ja. Bra! Den här är enkelt, de är slut. Ja, alltså hoppa, hur många checkpoints har du kvar? Jag vet inte, kolla. Kan du inte kolla på mig eller kan jag kolla själv? Ja, jag kan inte kolla på dig i alla fall. Men hur kan jag kolla, hur kollar du för dig själv då? Jag kollar på han, Konkak.
Vad sa du? Jag talar på handkontroll. Men vilken knapp på handkontroll? Om jag kan byta till handkontroll. Så titta på C. C? Ja. Nej, då kollar jag bara. Z. Okej, jag har tre kvar. Har du tre sekunder kvar? Åh, vad bra jag är. Alltså, fy fan vad glad jag blir. Jag blir gladare. Ja, alltså jag blir jäkligt glad. Alltså, jag vill inte, alltså det här, alltså jag hatar den här banan. Jag vill inte köra den här. Det här är bara typ halva fucking playlisten. Vad sa du? Det här är bara typ halva fucking playlisten. Den här banan. Snälla klara den, snälla, jag vill inte köra den här, Men hur ska jag, vad ska jag göra? Nu kommer vi komma ut den här skiten. Men hur kommer man? Jag ska komma ut! Ja, fan åkte ut det jag bara. Alltså maskinen levo nevo, maskinen fucking kass lavlevo loco. Jag är arg, alltså det är så. Jag kan somna nu. Två checkpoints kvar, kom igen nu. Och jag hittade en, jag fick en. Bra, nu har du en checkpoint kvar. Nej, två. Två, ändå, det är alltså du. Om du inte klarar det här, då blir jag jävligt arg på dig. Alltså, så... Vadå? Du klarar den inte själv. Nej, jag vet. Det är därför jag... Alltså, hur fan klarar du det? Åh, det är plan man ska åka på. Ja, jag fucking skit ifall det är plan som du ska åka på. Ja, det enda, alltså jag... Ska kanske behöva köra med muset helt fort. Tänk ifall det är enklare. Det tror jag inte. Jo, det är. Ja, men köp det. Kör det. Jag gör ju det nu. Min jävla spanska bok ligger i vägen. Bort med dig spanska bok. Jag tycker inte om dig. Inte just nu i alla fall. Så. Kör för... Så. Bra. Och sen så kör vi försiktigt här. Mysigt. Kör du med handkontroll eller med mus? Ja, det gör jag. Nice. Kanske det. På bara non-stop, stopp, stopp. Nej. Så... Vad ska jag... Det här var ju fel. Alltså, det här är inte kul. Nej, jag håller med! Det här är väldigt tråkigt. 68 minuter, vet du? Det är det jag har köpt nu. Ja, alltså det kostar fan 200, men jag köper en sån här skräpskål. Vad betvingar du mig att köpa? Du, den checkpointen. Det var du som sa att du skulle köpa. Va? Det var du som sa att du skulle köpa den. Jo, du sa att jag skulle köpa det här spelet. Ja, du sa okej, jag köper det. Ja, men du sa att det var tråkigt. Ja, det är tråkigt. Varför köper? Och då sa jag, men det är roligare 22. Hur visst fan visste du det? Det är det, men det är inte kul. Så jag vet inte jag överhuvudtaget. Så det är kul om man kör 2 eller? Nej, det är kul om man kör 0. Det är kul om man kör Overwatch. Jag skulle fan hellre köra Fortnite än den här skiten. Eller det vet jag inte faktiskt. Kanske. Vadå? Det får man så det hellre sig Fortnite än den här skiten. Ja, det är fan, håller med. Kanske. Det är fan roligare. Nej, det är det inte. Här blir man ju deprimerad i alla fall. Ja, men det är inte roligt att köra Fortnite. Nej, men det är inte roligt att köra. Nej, men det är inte roligare, alltså det här är typ lika tråkigt.
Nej. Ja, alltså det är inte kul att köra Fortnite alls. Nej. Nej. Men då kan man ju ha kul ibland om man kör två i alla. Nej, man kan inte ha kul alls. För man kan inte ha kul på det spelet. Men det är bara massa tryhards som... Ja, det är tryhard här också som försöker bygga världens bästa bana. Ja, det är någon som har försökt. Det lyckas de väldigt från, bra med. Det är någon som har kommit från så här Fortnite till, till GTA och sen försökt bygga banan. Nej, ja, han kör Fortnite och ska göra roliga deathmatch eller death-saker såhär. Fortnite parkour med Elias Afén. Varför ska han sponsra sin jävla YouTube-kanal? Ja, ja. Hur vet du att han gör det? Det står ju det fan eller allt. Nej, det där! Jag vet inte fan inte vad man ska ens. Ja, men jag har inte kommit till dig så. Du har några checkpoints kvar, jag har mer checkpoints. Så det är du vinner här. Ja, jag gör så att du vinner. Klarar det här. Jag så att du inte. Slipper jag den här banan. Ja, det är snart. Det blir en sån här bana igen. Ja, men du kommer klarar det. Men i playlisten efter det här. Vem idiot? Alltså, bygger en sån här banan? Jag vet inte det. Nej, alltså, ja, den här idioten. Josef. Heter han så? There's a wrong way. De säger att det är wrong way. I don't men, think so. Jag förstår wrong way, fast nu har de tagit bort det. Jaha, nu ska vi hoppa här. Aj, mitt ben! Vad fan, måste jag igenom alla igen? Alltså, 72 timmar på ett jävla spel! Kuk! Mitt ben! Och jag gick rank up. Fuck. Mitt ben. Alltså åh fy fan. Vad fan har hänt med mitt ben? Alltså nu är det fan. Fy fan. Händer med ditt ben? Jag vet inte. Det har typ såhär låst fast sig. Jag satt i en viss ställning. Så jag har suttit typ såhär 50 minuter. Och så låste den typ såhär jävligt. Jag kunde typ såhär knappt börja ut. Det är fortfarande. För när man ska åka igenom så här plan, då åker man in i den här rodret här bak. Ja, jag bryr mig. Ja, och då ser man fan ingenting för det är rött. Då ser man att att Josef har gjort det här. Då ser man ett anus. Där kan man ha på YouTube. Nej, men ork. Jo då, alltså. Alltså, kan inte du vara klar här? Snälla. Men fan! Du ska klaga på mig och klara dig själv istället. Nej, jag kan inte. Nej, exakt. Jag frågar inte. Inte enklare med datorn. Mus, dator. Exakt. Så, nu ska jag försöka. Nu ska jag gå. Alltså gå med min gubbe så kanske jag kan klara. Ja, din fuskis. Ja, jag bryr mig inte. Nej, så drar man ner. Alltså, va? Svåravla. Jag gör bromsmärken på plan. Det är bronsmärken gör du. Jag brons. Vart är, alltså kan du klara det här? Nej! Nej, jag studsar på planet bort för i helvete. Alltså, jag tycker inte om den här banan. Nej, tror du? Jag bara livar den här jävla banan. Jag kommer vara deprimerad hela dagen. Deprimerad hela dagen? Och, det är fan typ 5 miljoner på kvällen. Och i skolan imorgon kommer jag också vara det. GTA-klockan är 12.00. Men det är inte våran klocka. Det är fucking sent på kvällen. Nej, sent på natten. Ja, 12 på dagen. Vi säger så. Vi sitter här klockan 12 på natten, vi säger så, för då kan vi bara bajsa på oss själva med oss. Så vet ingenting. Men!
Vad fan ska man köra på plan för? Varför håller jag in R? Jag... Ja, varför ska man köra på plan? Det är en fråga. Så, ja, bra, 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 duktig, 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 duktig. Vad sa du? Alltså jag... Ja, du sa Sara, okej. Ja, du vet de här ramperna som man ska hoppa på? Ja. Jag klarade alla förutom den lila, där checkpointen var. Trevligt. Nej. Så händer det för... Get... Alltså... Jag vill ha sönder den här dataskärmen till en lilla. Det är så... Så liva var den här hoppan. Alltså, jag har... Jag raderade den från mitt konto, från mina bookmark och allt skit. Playlisten sur för fan. Jag vet. Jag tror jag kommer klara det här. Ja, hoppas jag. Alltså, tänker jag, fan. Alltså, du klarar den här nu, eller så bajsar jag sönder detta spel. NÄÄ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 Ä
Jag ska försöka med ditt jävla plan som är fan OP lite. Som OP. Men fan kör med en jävla bil på ett plan, det är fan. Alltså homofob är det. Snälla fan. Nu kör jag. Men jag fan är det din jävla Josse på gillar ingen. På. Josse på, men ingen gillar annat hantar. Nej. Så han, Andreas Meister spelar Team Fortress 2 som är ett artigt ungespel. I've started wrong way fucking 55. Check button. Okej, nu. Men! Hur fan ska man klara det där? Kan vi inte bara leva nu, snälla? Alltså, jag har ingenting emot det. Nej, det har inte jag heller. Vad fan livar vi inte för? För att vi vill fucking... Alltså, jag vet inte, jag vill inte ens klara den här alltså. Jag vill inte klara den. Alltså, jag vet inte varför livar jag. Alltså. Varför livar vi bara inte? Men... Jag går ut och räcker in snart. Men du säger... Fan, kan vi gå ut ur den här... Ja, det kan vi vänligt. Skulle jag väldigt gärna... Okej, okay, gör vi. Kan vi göra det? Jag helst vill jag det. Men gör det då! Om jag inte klarar det här nu, då gör vi, alltså då gör vi, alltså då. Ja, så. Liv. Hur gör man, livar man? Exit game, så. Hur gör man det? Online.